välkomna till en ny episod av Sami Sanji. Nu kommer det några filmkort. Detta är tagning 2. För av någon anledning så gav kameran upp. Så om jag inte kommenterar varje egen så... Därför. Idag kommer det handla om Ludicolo. Denna otroligt roliga Pokémon som absolut inte bryter något meta på något sätt. För att den är nog ganska medioker. Strunt samma, för det är en av de roligaste och häftigaste hela igen enligt mig. Så idag ska vi kolla på Ludicolo. Och... Det där är inte dåliga 5K. Undrar hur det är timer in i filmen. Det får vi se sen. Vi är i Folkets Park i Kävlinge. Ett av de ställen som har fått nya Pokestops. Det fick faktiskt Pokestops för länge sedan. Men så försvann de efter en bugg. Och sen dröjde det jättelänge och nu är de tillbaka igen. Den är här borta. Vi snurrade förr men det är som osnurrat igen. Så vi får lite extra exp där. Och i och med att det kom nya Pokestops upptäckte jag också att det här är ett nest. Ett onyxnest. Vilket är otroligt coolt. Så nu hänger vi lite här i Folkets Park och latchar med Ludicolo. Jag kan säga att det är extrema översvämningar här vid Kävlingeån. Ni kan själv se var träden är ute i vattnet. Och det som låter är att ån liksom svämmer över här borta ner till en nedre del. Så häftigt men lite läskigt också. Om ni tror att jag har fått dille på coola träd så ja, det har jag nog. Men det finns många gamla fina träd här i världen så de tar vi vara på här hos Sami Sanji. Två wall rain kommer det här. Jag spelar precis in ett klipp till där borta med en annan wall rain. Så gött att det är tre, men det kommer inte heller med. Så att vi har lite tekniska bekymmer idag. Jag vet inte om det är kameran eller om det är Sanji. Det är troligen Sanji. Men gött att ha tre wall rain på samma ställe nästan här nere vid ån. Underbart. Jag har ju varit och jagat en del för. Då har det inte spanat jättemycket så de kan ha ökat spawnpointsen lite kanske. Jag vet inte. Trevligt är det i alla fall. Det är samma med det här nästet. Jag har varit här mycket. Jag har aldrig fått känslan av att det var ett näst. För vi fick hit ett pokestopp, jag sa tre onyx i samma pokestopp någon gång, eller fyra till och med. Men nu är inga, så det är lite random hur det spanar också. Kliver på den kanske. Decent. Jag har faktiskt lagt in, sen vi ser därifrån. A Waylord i ett gym. Oh, det är nog precis att vi inte... Nej, där borta är den! Hej! Så den är superstor. Waylord är episk. Kolla, Sanji's Ankh Squad reporting. God dag damer och herrar. Hur tycker ni att det är i Kävlingeån idag? Lite översvämmad va? Och det blir det ju mer vatten till er, eller vad säger du killen? Du? What's up? Så de dissar mig. Det är Sanji. Dissa inte mig kompis. Var snäll. Hej då. De här. Jag tror det var någon som tramsade först och gjorde ljud, men det är ju dem. Pata! What? Där kom en! Kompisar, där kom hela skåden!
Då har vi lite Pokémons också. Vi börjar med en Onix. Sen har de Sudowoodo och två Barrabocci. 507. Det är så otroligt stor denna. Radarbooster. Brukar vara svårfångad Onix. Onix. Iron. Varför jag sa det? Hej, Simply Basics. De har många metal coacher om också, så det är nice. Ska man ha fler? Nu börjar de spana. Ska man ha borta vid andra stoppet också? Så då är du 4-3. All right. Också var svårfångad, trots guld i sten typ medalj. Trots att den är 400 bara. Men det är Sudowoodo, en mycket rolig Pokémon. Ja. Ta den. Japp. All right. Rattata också för lite Stardust. Vi tar lite Barrabocci först. 10, nice. Nästan som man blir sugen med Pineberry. Det är ju en dyra val. 50. Sweet. Resten tar vi off-cam. Alltså, ni vet ju att jag är en klant, för det säger jag ofta. Men idag var jag så klantig så jag var på väg att åka hem. Jag liksom tappade helt fokus på varför vi spelade den episoden och hur jag tyckte vi fick in bra miljöbilder och det blev liksom mystisk stämning och lite så stämningsfull. Sen kom jag på att det var ju inte alls så här den episoden skulle vara. Den skulle vara rolig med en dansande ludicolo. Så om ni undrar varför det är lite så weird stämning i den här filmen, så är det för att jag glömde. Så nu evolvar vi ludicolo. Och samtidigt så snackar vi lite om denna fantastiska Pokémon. I alla fall till utseendet. Jag har lyckats få ihop rätt många Lotad. Framförallt då i sandskogen vid regn. Det har mest jag fått på två vändor dit, eller tre. Under regn där det liksom spanade extrema mängder. Och nu fick jag äntligen en med hyfsad even i alla fall. Den har 86%. 3000 Stardust, så att den är väl kring level... Jag vet inte. Jag vet inte. Men jag kollar och så lägger upp det här någonstans. Så nu kommer det två Pokédex entries. Here we go. Vi kommer självklart parappa dem, för att det är ju ludicolo och det är jättehäftigt. Så mycket vi kan. Vad är det? Lombrero. Som en hyllning till sombrero. Fasiken Sanji. Det är också rolig. Fortfarande hatten, men nu med mustasch. Jag måste kolla vad den heter, för jag får OCD nu. Lombres, det var inget som var nära. Och nu kommer Ludic... Det blir inte mycket candy över till Volvo, men de är rare, för det regnar. Alltså med tanke på hur översvämningar här är och hur mycket det regnar, ju lite har vi regn i spelet. För att jag åker ut och spelar in även om det regnar. Ludicolo! Denna ska vi... titta på i 15 minuter över en timelapse, bara den dansar nu. Jag kan inte lika bra så med fötterna också. Och så. Ludicolo är bäst. Okej, okay, Razor Leaf Blizzard. Aj, det var inte roligt. Det är inte så att jag har TM så använda heller. Men med Blizzard så kan man använda den mot... Så vill vi ha ett annat fast move. Men jag tror vi vill ha denna som grästyp attacker faktiskt. Jag tycker den nischar sig lite bästa. Nu är det i och för sig Solar Beam den kan ha. Jag hade föredragit Leaf Blade om jag ska vara ärlig. Vi får testa den i ett gym så som den är helt enkelt. Fantastiska Ludicolo. Äntligen. Lite shroomish rumpa på den nästan. Och så en ananas sombrero, eller det är nu snarare en, vad heter det, kakt. Jag vet inte, den är jättekonstig. Sombrero, lombrero, lombre, ludicolo, gympuckling, eller raid. Mm.
här virvelvinden är det många som frågar om det är en bugg eller inte. Jag är faktiskt inte helt säker på att det är en bugg. För vad det betyder är att ett av mina gym där jag har en Pokémon nu är under attack. Så om vi går in och kollar på... Jag tror det är detta. För jag var precis inne och läkte min slaking. Så tyckte det stod här någonstans att det gym är under attack också. Så att det är detta gymmet som håller på att attackeras just nu. Därför får vi såna animationer. Medvetet eller inte, det kommer vi aldrig få veta för sånt. Berätta inte när jag tycker. Men det kan vara en hint om att ni kanske behöver gå in och läkera Pokémons i gym. Så det är så. Här kommer det. En solo raid med enbart Ludicolo. Vi startar en privatgrupp för att verkligen se till att vi gör det här solo. Men det kan bli tufft. Men jag tror på Ludicolo. Jag hoppas ni också har det. Ska vi se. Jag glömde skapa en privatgrupp. Strunt samma, här är ändå ingen annan. Jag bemöder mig inte ens med att välja någon annan Pokémon för att min tilltro till Ludicolo är enorm. Tyst med er fåglar. Vi är vid Vita kyrkan i Kävlinge. Varför jag berättar det för er vet jag inte, för den är ju bakom mig. Men jag försöker tänka på ljuset så att om jag har ljuset i ögonen så brukar det vara bättre för er än tvärtom. Därför ser ni inte kyrkan. Spännande, en minut kvar. Har tydligen passerat 40 000 fångade Pokémon. Det är inte dumt. Ludicolo med sina mediokra stats. Och han kappar ju någonstans på 2200 CP. Eller hur? Men! Do not despair. 5, 4, 3, 2, 1. Nu kör vi! Kolla dansmusen! Oj, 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 oj! Nästan samma CP, en tack på att det går. Boys and girls. Okej, kanske då. Vi har ju inte direkt det bästa movet mot den här episka fisken. Blizzard kommer ju vara vars... Oh, struggle! Akta, akta, akta. Kommer Blizzard. Blizzard! Blizzard! Bam! Knappt någon skada. Tur vi har ett gräsfast move så vi klarar det här. Vattentypen som är svag mot gräs. Okej, det kan gå. Nu ska vi se vad vi får. Vilken framgång. 3 Golden Ras. 1 Rare Candy. 750 Stardust. Och 3000 X. 14 bollar. Och en Magic Orb. Med Pineapp såklart. För jag har oss, det är en metapod. Under tiden så passar på att tacka för oss. Bli jätteglad om ni ger en tumme upp för denna knasiga episod. Så får ni gärna prenumerera. Det kommer knappt efter musiken. Och då kan man ju sätta på sådana notifikationer också. Så kan man veta när filmerna kommer upp direkt liksom. Så har vi lite Discord. Vi har en webshop och alla sociala medier och sånt där. Där det står liksom i beskrivningen av filmen. Så får ni ha det så bra. Den här väderkart kommer inte bra. Ja, vi tog den så. Det var imponerande. Ha det bra. Ni är bäst. Ludicolo. Hej.